Oj. Jonis! Ja, det är fyra. Det är frågan är om de ska stå så som han ställde den där. Då kommer det ju hundhår på bara ryggen sen. Det kanske är bättre. Ja. Inte nudda golvet mer än. Ja, precis. Min tanke också. Hallå, Nalis. Så då. Det var det gjort. God morgon mina kära vänner och välkommen till en ny fantastiskt underbar solig dag i det verkliga livet. Och som ni såg så lastade vi ut stolarna vi hämtade till Mattias. De två fyra som var kvar för att han har gett bort fyra till en kompis som också skulle flytta in i samma hus han ska flytta in. Han tyckte han behövde inte åtta stolar i sin lilla lägenhet han ska ha. För att jag och frugan tänkte åka in till Kungsbacka då för att se, gå på lite loppis eller någonting. Eller någonting, ja. Det är ju loppis. Samtidigt skulle vi väl slänga någon säck åt svärmor också. Så. Men det är bara för att vi kände lite för det idag. Kände inte för något trädgårdsarbete idag så att det får bli det. Om vi nu kommer iväg. Och det här är ju ett vansinnigt slöseri. Slänga panten bara så. Det gör man ju inte. Man slänger inte panten. Någonsin. Inte vi är ute och letar pant, men om du hittar pant så är det ju skattefria pengar egentligen. För dig som hittar dem. Inte för den som har slängt dem. Jag lägger det till samlingen. Ja, men det är det som hände än så länge. Så häng med. Red Cross har inte öppet. Ja. Så kunde de ta 400 spänn för alla. Jaha. Jaha. Jag brukar inte vilja åka till Erikshjälpen för de är så dyra med allting. Åh, vad mycket grejer. Sonic Bomb. For the deepest sleepers. Den hade nog överbehövt till någon person i familjen. Faktiskt. Aj, aj, aj. Här är massa med grejer. Det är ingenting man vill ha. Fåtöljer vill jag ha. Det är det vi ska ha. Fåtöljer. Ja. Ja, vi hittar några stolar där. Utestolar. Vi behöver nya stolar utomhus. 229 kronor styck. Det är fem stycken. Och de borde fälla ihop så de går in i den lilla bilen som vi har med oss idag. För vi har ju inte med oss de stora bilen. Det är nog bra.
Ja, jag ser det. Ja, vad billigt. Ja, ja. Oj. Jag ser inte vad det står här. Utlandiga. Design. Designmöbler kan inte vi ha hemma hos oss. Det går inte. Ja, den ser bekväm ut. Det här är ju en checksoffa till Mattias. Det är ju bäddsoffa där. Jag sa att vi skulle ta kort om vi hittar någonting. 1700 för den. Det är ju säng och allt. Men den är ju fin. Nej, men det är ju till Mattias. Ja. Men han vill inte ha en sån liten säng, han vill ha en större säng. Han vill ha en stor säng. Men skulle vi ta oss ibland, tycker jag? Fundera. Jag har inte kollat på Jutlandia, som heter de, va? Det? Ja, Jutlandia. Design Jutlandia. Det är en chesterfilsoppa ju. Soppa. Jysk var det då, ja. Ja, jysk sa vi, va. Ja, man eller lite så när det gäller jyskmöbler faktiskt. Nu ska vi gå på Elfack, fick jag med Linda. Ja. Trevligt med Elfack. Som Ovi Solsidan när han har med sig en rulle med halva priset lappar och så sätter han lapparna på. Så jävla billigt. Det är konstigt att vi ska alltid ha 30-70% för allting. Sen har jag inget större förtroende för Jysk heller när det gäller möbler, för de brukar bli rangliga och gå sönder. Alltså, jag hade behövt något med det här soffbord. Lite mindre än det som vi har. Fast det där var ju kanske inte våran stil riktigt, men... Någonting sånt. Och nya fåtöljer. Typ såna här. Nej. Såna här. Den är redan ranglig, den står här. Den här verkar bättre. Åh, vad gistandes. Och så är det sån här med. Åh. Perfekt. Jag får gå till Burger King, men sån ändå är så nära så kan de titta i den här jyska affären. Jag tänkte att jag skulle äta en halv special på Timbergsgrillen, men... Det är väl inte så idag. Får det bli en liten ostburgare istället. Eller något. Det var ju ganska nära, så varför inte? King Meal 65 spänn. Oh, det är så billigt. Chili cheese hamburgare. Lite bil. Lite fel. Det är som McDonalds och spurrar fast mer smak. Mm. Starkare.
Nu ser jag om de är färdiga nu. Bilen står kvar i alla fall. 29,90 för GKs. Bedöms vara en klass för sig jämfört med andra lågklassvarianter. Det är bra pris för köp helt enkelt. 2023, det är 2024 nu. Det betyder inte att det är samma sort. Oj, oj, oj. Det är den risken naturligtvis att han inte vill ha grönt. Men den är inte, det är ju inte illgrönt, det är ju lite... Ja, jag tycker den är okej. Ska jag ta dem? Ska jag behöva bära jag som har bara en halv? Vi hade väl någon vit takfärg också, va? Kanske vi har, men den är nog för torkad för 100 år sedan. Och det spelar ingen roll, hela taket är ju sönder. Grattis Jonis! Grattis Jonis på födelsedagen. Ja, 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 då så. Har vi skaffat oss mer jobb på semester? Du är säker på att det räcker med två då? Alltså jag målade ju... Det jag målade var bara en liten skvätt i botten på det som jag målade in i vardagsrummet där, vet du. Och sen har jag en hel sån till, men jag tänkte, den vill man ju ha till resten av det rummet. Det är ju dumt att börja med hans rum och så räcker det inte. Så. Nej, okej. Okay. Ja, vi tar två då, det räcker nog. Mm. Har man inte jobb så skaffar man sig. Hej. Säger du på reklamen här utanför så står det att alltså inte det toapappret utan ett annat med 16 pack för 34 kronor. Ja. Medlemspris. Ja. Ska vi gå in och köpa det eller? Ja, gör det då. Jag orkar inte med mer affärer faktiskt. En fördel med att ha elbil. Det är att när du ska vänta på frugan i bilen och det är varmt ute så kan du ha AC:n på fast tekniskt sett inte motorn igång så det är ingen tomgångskörning. Och jag satt igår en halvtimme kanske. Det gick det 1% att jag satt var stilla och hade AC:n på. Så det är en fördel. Nej, jag ska säga sanningen här, annars jag inte orkar gå med för att jag... Efter att jag ätit den här hamburgaren så köpte jag en chokladbit där på resta åtan så fick jag ju... Dumping kan man säga, så då, jag kan inte röra, orkar inte göra någonting. Jag mår illa riktigt. Jag ska inte äta godis eller choklad eller någonting när jag är ute så här, det är inte... Så att jag... Så, nu var det Stadium Outlet där. Som hade, de ska stänga igen den så de var utförsäljning. Det är tydligen något bråk om hyran där. Så att de som äger lokalen vill ha högre hyra men Stadium vill inte betala det. Så att de stänger de ner butiken istället. Oj, oj, oj. Jag sitter här och skönt att sitta här. Det är ditt. En och en halv timme satt jag i bilen. 3% av batteriet tog det. Oj, oj, oj.
Men hallå! Ja, jag satt i bilen 1,5 timme. Och var inne på Lidl och ICA Maxi och... Ja, men vi har ju nästan inga hamburgare. Hamburgare. Tändvätska har vi 2 flaskor där inne. Grillkost har en hel ny säck där inne. Jag hällde ut det som var här ute och det var ju typ ingenting. Nej. Men du slängt på förra grillningen. Men det var ju du som grillade då. Inte senast. Ja, men det här funkar väl. Hej gumman! Hej! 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 Ja! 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 Hej! Ja, vi hittar några sådana här stolar som fast inte är exakt likadana som de här. 229 kronor styck, det var 5 stycken. De kostar 800 kronor styck om du köper dem. Så, men så hittar vi på Rösta, hittar vi sådana likadana stolar nästan för 149 kronor styck, men de var vita och jag tyckte vi ska inte ha fler färger. Nej. Så jag tyckte nej. Du har inte hjälpt Erik idag? Nej, vi har inte hjälpt Erik idag. Men sen var jag på Burger King och köpte 2 chili cheese hamburgare. Och så tog jag en chokladbit på Rösta och tryckte i mig också, så blev jag jättedålig sen, så jag satt i bilen 1,5 timme. Och nu drar du iväg och käkar lunch. Lämnar oss. Nej, mamma har inte ätit något. Var det bara du som åt? Ja, ja, jag gick ju mest om var på Rösta, gick ju över till Burger King och köpte 2 hamburgare. Va? Mormor var med också. Ja. Ja, den var god den korven. Fan, då kunde jag ju träffa. Va? Om vi inte kör så träffar jag rätt på den. Du kan ju säga att du har börjat det där. Ja. Ja, då får vi det här min sida så. Ja. Din egen sida. Jag måste säga att jag är ganska trött efter den här dagen, fast jag inte har gjort någonting egentligen. Fast jag har inte gjort någonting, men jag har suttit i bilen i princip. Det är liksom... Jag vet inte, det var ganska tråkigt dag tycker jag det här. Men jag ser det positivt så här, så på det här sättet att jag behövde inte gå till jobbet. Jag behövde inte göra det. Det är positivt.
Det är lite kvar på semestern i alla fall. Oh. Det är ganska mycket skulle jag vilja säga kvar på semestern. Så att man får njuta lite av den så länge det varar om man säger så. Och, för sen är det 11 månaders jobb igen. 11 månader till nästa semester. Nej, det går fort. Fast vintern går ganska långsamt faktiskt. Så. Nej, vad ska man göra? Det är inte mycket att göra. Bara go with the flow like a twig on a mighty stream. Jag ska vara med i post här. Rätta för pinne. Ingen aning vad det är. Den ruttnar nog till slut. Ja, ingen mer post. Ja, men vi säger tack för idag. Underbart att ni var här som vanligt. Om ni vill stödja kanalen mer så finns det medlemsalternativ. Och det är alltid tacksamt. Men under tiden så säger jag varje sekund är chans för allt och tjingling bådring. Ha det så bra. Vi ses om 2 dagar igen. Hej då!